Hej allihopa, jag är trädgårdsmästaremannen, det är jag. Och som jobbar, som alla tjejer vill ha mig, det är så. Ja. Nu måste jag jobba lite. Är det mamma? Absolut. Ja, det är bra. Jag jobbar klart. Ja. Nej, okej, det är bra. Vi börjar det. Nu är prenumeranter 486 kvar. Nu är det bara mycket mer i hjärnet. Nu skickar jag läkare i allting eller så. Läkare och prenumerera och så. Idag är idag är lördag och datum är 6 maj idag och så. Ja. Ja, det kan det vara så. Nu ska det max är max är det ska vara kortare än max timmar kvar, ja. Det är så. Ja. Det kan jag säga. Det är så. Ja. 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 Det är så. Och ja, vi har det här med alla tjejerna. Jag vill ha mig som mista som jag i jobb med igen till mig. Tillbaka med mig. Som en pojkvän och flickvän. Ja, gör bara. Jag är bara en snäll person bara. Bara så. Så vi ses. Och trevligt bra kväll och ja, ljud eller så. Det är bra. Toppen kväll, toppen eftermiddagen och så. Tack. Skicka läckarna och skriva och kommentera så. Allting är så. Sök på mig, Timmys vlogg 2021. Gör bara på det nu. Ja, tja, puss.